Är det någon som vill ha det här? En räksmörgås och en stor starköl. Gratis. Jag kan ta ölen. Ja, varsågod. Jag får gå till doktorn, hörru. Det här är inte normalt. Jag är faktiskt orolig för dig. Jag är med. Vad roligt att höra att ni har det bra. Vad roligt att höra att ni har det bra. Ja, ja. Vad roligt att höra att ni har det bra. Vad roligt att höra att ni har det bra.